Touren, som ska heta Fina Champions Swim Series, ska avgöras i tre deltävlingar mellan mars och maj nästa år, uppger Fina i ett pressmeddelande. Endast de största stjärnorna blir inbjudna till tävlingarna som ska vara en kombination av tävling och underhållning. Simmarna får både betalt för att komma till tävlingarna och prispengar, totalt motsvarande 35 miljoner kronor i prispengar, kan vinna 45 miljoner kronor. Det aktivas kommitté i Fina stöder touren, med prispengar som saknar motstycke kommer simstjärnorna definitivt att attraheras av touren, säger Penny Haynes, ordförande i de aktivas kommitté. Frågan är om Finas tour imponerar särskilt mycket på simstjärnorna. Den tänkta fristående touren, som inte har sanktionerats av Fina, skulle ha väldigt mycket mer pengar där simmare skulle kunna vinna 45 miljoner kronor. Fina har hotat simmare som har tänkt vara med i premiärtävlingen för den nya touren i Turin 20-21 december, med avstängning. Därför ställdes tävlingen in. Några simstjärnor har stämt Fina vid en amerikansk domstol. Även touren har lämnat in en stämningsansökan mot Fina vid samma domstol. Sjöström, det får vara nog. I nästa vecka ska ett 30-tal simstjärnor, däribland svenska Sara Sjöström, samlas i London för att diskutera sin kritik mot det internationella simförbundet och hur de nu ska gå vidare. Problemen är inte nya, men nu känns det som att det får vara nog, säger Sjöström till DN. Sedan tidigare har bland andra Michelle Coleman betonat att bland annat fördelningen av intäkter som en punkt där simmarna vill se bättring. Man vet att simningen ändå drar in mycket pengar i form av tv-rättigheter och sponsorer, men att vi som simmar inte riktigt ser de pengarna. Det känns inte helt rättvist.